hela mina blommor och typ god morgon. Och nu så är klockan, den är 10:15. Men det är, vad är det, den 25? Nej, jo, den 25 söndag idag. Och det är sista dagen jag ska vlogga. För det här är 3 dagen jag vloggar nu i rad. Så jag hoppas att ni har gillat det. Men jag vaknade klockan 9:30 gjorde jag. Och redigerar klart fredagsvloggen. Jag har inte hunnit redigera vloggarna, så oh shit. Men jag har redigerat fredagsvloggen. Och ja, nu ska jag gå ner och äta frukost. Och nu blir det så här rätt så sen frukost. Och då brukar jag ha väldigt så här bra så här aptit på morgonen. För jag har väldigt svårt att äta frukost, alltså när det är 7 på morgonen eller något sånt där. Jag ska ta med min dator och ladda upp videon. Och just det, igår kväll, då redigerade jag till 12. Jag började redigera, jag tror jag redigerade en timme. Och till slut så bara somnar jag. Ja, men nu ska jag i alla fall gå och äta frukost. Vi ser vad jag hittar på. Och kolla, så här ser mina naglar ut nu. Det ser bättre ut också när man har tvättat dem en gång. När man fått bort det nagellacket. Men alltså de är fina. Alltså jag trodde faktiskt inte jag gillade den här spetsiga formen på naglarna. Men det är lättare att typ ta i saker än att ha den där kantiga. Men yes. Alltså min mamma har julpintat jättemycket här inne. Alltså jag får stress. Alltså det är redan jul snart. Herregud. Okej, att jag ska göra mig, vet du, smoothie. För att vi har massor av bananer här. Okej, jag tänker så här. Jag ska ha en banan. Lite kokosflingor i. Jag vet inte hur mycket jag brukar ta, men typ så här, en matsked kokosflingor i. Sen ska jag ha havregryn. Och det blir typ 1 dl havregryn. Det beror på liksom hur mycket man känner. Hur mycket mätt. Alltså havregrynen gör att det blir lite tjock konsistens. Och sen hur mätt man vill bli. Och jag tänker att jag ska ta typ 1 dl av det. Och sen det här kan jag tipsa om. För att det här är spenatblad, men de är frysta. Så de håller jättelänge. Och då brukar jag ta en kub spenat. Och jag tipsar verkligen. För att spenat, de blir gamla så här jättefort. Och sen ska jag bara hälla lite mjölk i. Och sen tänker jag att på topping ska jag nog ta lite hallon. Och sen lite kokosflingor. Och sen blir det nog pumpakärnor. För det brukar vara väldigt gott. Sådär, nu är min frukost klar. Det blev en typ av smörboll, som ni ser. Och en kaffe. Och sen ett stort glas vatten. That's my frukost. Och mina frukost ser verkligen inte ut så här. Det enda gången min frukost ser ut så här, det är på helger. Där när jag har tid. Annars är jag på skoltid. Alltså det blir väl bara en knäckebröd eller en kaffe eller något sånt där. Så helger brukar alltid göra så här en smoothie bowl. Eller jag gör smoothies. Då brukar jag hinna. Så ja. Men nu ska jag äta det här. För jag är taggad på det. Samtidigt ska jag titta på min vlogg. Så att den blir bra. Så jag kan ladda upp den. Kolla igenom. Jag har redigerat den bra och sånt. Men nu ska jag i alla fall äta frukost. Och bara ta det lugnt. Okej, nu har jag ätit frukost klart. Men jag tänkte jag ska typ sminka mig lite. Inte sminka mig så här full makeup. Som jag brukar ha. Men i alla fall sminka mig lite och fräscha upp mitt ansikte. Så jag kan spela in, jag vill spela in lite TikToks. Passa på. Och jag måste verkligen städa mitt rum idag. Så ser ni min klädhag här? Jag brukar alltid ta så här städdagar och söndagar och fixa allt. För efter en hel skolvecka med massor av kläder och sånt där. Alltså det blir, min hög blir så här. Man hinner inte med. Men man ska, men ja. Men nu ska jag i alla fall fixa mitt ansikte. Jag ska fylla lite ögonbryna, fixa. Alltså jag gillar verkligen inte se min akne. Alltså jag hatar det. Det är därför jag sminkar mig. För att jag inte, alltså jag har akne överallt. Nu börjar det så här försvinna. Men ja, men nu ska jag i alla fall sminka mig lite. Titta YouTube samtidigt. Yes. Så när jag sminkar mig klart. Nej, men jag sminkar mig klart. Jag sminkar mig exakt som jag brukar göra. Vardaglig sminkning. Jag har bara foundation, puder.
bronzer, highlighter, fyller ögonbrynen och bara lägger på mascara. Och idag så testar jag kontora min näsa lite. Men alltså det blir alltid så dåligt. Men så här brukar jag alltid sminka mig vardagligt. Och ett måste för mig är verkligen att lägga mascara på underfransarna. Alltså det är ett måste för mig verkligen. Och sen alltså ha bronzer för alltså det kontorar så bra. Highlighter och contouring är ett måste. Och ha mascara under här. Alltså man ska ha mascara över på också. Men med ett måste ha mascara på underfransarna. Jag kan inte gå utan. Alltså jag känner mig så naken då. Nu så måste jag börja i alla fall plocka den kläderna. Och sen börja typ byta sängkläder måste jag. Och sen måste jag måste fixa mitt sminkbord här också. Det är så dammigt. Det ligger tops överallt här. Jag måste städa överallt säkert. Dammtorka. Men i alla fall först ta bort alla kläder som ligger på golvet och sånt. Men nu har jag i alla fall fixat mitt ansikte. Så ja. Men vi får se vad som... Vi får se när jag filmar igen. Men jag ska i alla fall börja att städa. Nu har jag städat klart, eller nästan klart. Jag behöver bara gå med en trasa, torka av lite här och lite vid bordet. Ja, lite här. Jag kommer behöva torka av mitt sminkbord här, men jag hinner inte det just nu för jag ska ut och övningskör med min pappa. Men jag bytte också sängkläder och till rosor. Men så här ser det ut. Det blev rätt rent. Okej, den där handduken ska inte hänga där, men nu ser det fräschare ut. Och den här ska jag ta med och den här ska jag också. En roomtour kommer jag spela in någon gång. Någon gång. Jag har lovat att jag någon gång spela in en roomtour. Så det kommer bli någon gång. Någon gång. Och spela in en roomtour. Men först så hade vi tänkt att jag skulle typ flytta till något annat rum. Och ha där. Men nu tänker jag att det blir inte där. För att alltså, snart fyller jag 18 och jag kanske flyttar hemifrån. Ja, men i alla fall. Nu är det städat och det känns fräscht och rent. Och jag brukar alltid försöka städa på söndag. För att det behövs att städas en gång i veckan känner jag. Nu så ska vi övningsköra. Så jag tänkte att ni kan vara med och övningsköra. Jag ska filma så vi får inte på radio. Kan du ha den? Oj. Jädrar, vad var det? Jag inte vet, ja. Vänta, jag ställer mig. Det som det var någon skruv. Ja, det var en skruv. Skrämmer något fel som fan. Åh, oh, shit. Kommer han där då? Den kommer mellan och det är den här som sitter fast så här. Är du säker på att han kom där? Ja, jag ser den. Kör upp till garaget. Här uppe. Ja, vänta då. Gud, vad varmt det var inne. För det är den här som ska sitta fast här, annars kommer man kör upp dit, ska man hämta minnande magnet. Håll i min kamera då. Vadå, då får vi köra mjuk körning. Ja, när ridstart. Du kommer glida. Du ska köra mjukt så den där kan ligga kvar där utan några problem. Oj, oj. Skjut bort den en liten bit. Jättevarmt här inne. Nej, det är du som är så nervös. Nej, så, för jag måste städa. Så, nu kör vi. Var ska vi hämta magnet? Ettan. Det är så kallt för fan. Ja. Så är det kameran. Nej, vad fan tänker du med? Jo, men ja, det går. Jimmy! Fan, då får jag hålla ut lite. Ja. Ska se. Fan lyckas jag få emellan där? Jo, det är den. Alltså, hur lyckas man? Hur lyckas man? Hur lyckas man? Men ni ska få hänga med mig när ni kör nu. Och jag har... Jag kan ju snacka, men jag har övningskört typ 7 gånger eller någonting, så jag är liksom lite van. Jag har inte, kommer ni ihåg första gången jag övningskörde, då spelade jag in.
Då körde jag på en åker. Och jag kommer mycket längre. Jag kör på en 100-väg. Ja, men ni får se hur det går nu. Jag börjar inte backa lite och sånt där. Men vi får se, det kan hända någonting på vägen. Så. Har du kollat lufttrycket i alla däcken och alla lampor och grejer? Så kan du ju köra om du har kollat det. Färdigt. Har du gjort det? Ja. Jag ska växla. Ja, det är ju en fördel. Koppling givetvis ner. Ja. Men jag glömde. Har du kört förut eller? Va? Nej men vänta, jag måste sitta bra. Så. Så. Jag rullar ju iväg här. Ja, ja. Nu kör vi. Och då ska det göra något. Vänta. Ja. Vänta. Jag ställer du så det konstigt med så här. Du ska ju däråt. Jag vet, jag måste backa, eller hur? Ja, då får, nej, då får vi ratta rejält. Jag kommer inte kunna ratta. Jo, det går. Ser vi klart ut? Där ser vi klart. Ja, kör du. Ratta rejält nu. Ja, håll i kameran. Ja, direkt. Kör nu. Ja, vänta då. Tror jag. Det är väl inga problem. Ratt. Den här jävla solen. Farmor sa då. Nej, jag jobbet med den här solen som är låg. Och då sa du det var två lamm som hade kommit in. Nej, fyra med ett var dött. Fyra igår? Ja, fyra lamm igår. Men hallå, är det meningen att de ska komma så tidigt? Nej, de kommer tidigare år än vad. Det är nästan en månad för tidigt. Och det har varit varmt i sommar kanske, jag vet inte. Det är så här is på kanten. Frost på vägen nu. Men nu ser jag typ inget. Upptäck med den här solen. Det är så skitigt på insidan. Ska jag växla ner eller? Ja. Frikoppla i alla fall och lägga ut växeln. Lägga i tvåan kan du lägga i. Så. Om det är klart vill man åka ut huvudet. Det ser klart ut. Jo, det är klart. Kör. Så blinka. Så. På den där plån där borta, vet du. Tänkte att köra lite där. Träna och backa lite och sådär. På jobbar. Får det se upp i korsningarna här bara, vet du. Kommer det något? Det kommer ju bara. Jag brukar göra värre. Tvåan. Så ska
ska jag in där borta? Eller ska jag här in? Här är parkeringen. Ska jag in i vägen? Ska jag hit? Ja, men kör. Kör. Kör där åt, så backar vi upp där och mot kanten där. Vilken kant? Ja, det är ju som en kant. Sväng där. Om jag svänger för just detta. Mm. Nu ska vi köra backning, parkering. Men då är det så. Faktar från de här grejerna. Jag vet. Så backar vi upp där sen. Okej. Okay. Ja, men du ska ju backa. Du ska backa bak. Och då är det tryck ner så. Just. Vänta, men jag har ingen av lin. Håll reda på stolpar och skit. Kör. Använda speglarna på bägge sidor. Ja, det är någonstans. Här? Så, ja. Nu kan vi åka ner dit och så backar du jämte grushögen där sen. Jämt. Du kör så, ja, så backar så, du in backar jämte grushögen. Så. Nu får du använda speglarna ut. Vad ser du, va? Ja. Vänta, vilket håll det är? Nej, fel håll. Det är fel håll. Det ska den här åt. Ja, det är klart. Du ska där åt. Du ska ju där åt. Då måste du ratta där åt. Ja, vänta. Ja, jag gör det. Där är grushögen. Mm. Så här. Är bak. Kommer jag närma? Ja. Ja, det är bra. Vänster. Till sal, men tomt. Jag vill bygga hem. Fan vad det ser ut på en ställning. Ja. Kanske vi kan åka någon kväll också. Trafikanter och sånt där, det är ju lite mer. Och sen typ där får jag inte svänga in, för det är enkelriktat. Vet du, jag kom på att jag åkte med mopeden på en enkelriktad åt fel. Jag bara, och just den där skylten. Jag måste börja plugga skyltar också. Ja, kolla, kolla, det är katter. Flytta över den nu bara. Jag har radion på min musik och nu har vi inte haft det.
välkomna till oss här. Det blir bra. Ska jag växa lite? Handbroms. Stäng av bilen och sånt där innan du börjar mickla med för mycket grejer. Ska jag stänga av? Ja, stäng av. Du går och lägga i växeln då. Så, handbroms, ja. Bra. Ta den nyckeln för lyset är på faktiskt. Den nyckeln sitter i. Han lägger nyckeln. Men tänk, men den låser inte sig själv, bilen, alltså, om du glömmer nyckeln. Hämta nyckeln, nej. Jag tar med nyckeln. Just det. Stress. Studielampor är det bästa som finns. Nej, men nu så har jag nu kört och fick hos min farmor. Jag bara fick hos min farmor. Alltså jag. Men jag har övningskört nu och fick hos min farmor. Men nu ska jag ut och hjälpa min pappa med fåren. Och vi har fått massor av lammungar nu. Eller inte massa, men vi har fått lite lammungar. Vi är uppe nu i typ 10 lammungar. Och igår kom det typ 3 lammungar. Så jag kan visa er lammungarna. Och så ska ni få träffa mina katter. Vi har 4 katter. Ja, men ni får se. Så kan jag visa er. Alltså jag filmar inte så mycket vet med mina djur. Men ni får liksom gilla liksom för att ni vill se veta. Men ni ska i alla fall ut djuren. Och de får alltid mig att må bra. Alltså det är de. Det, alltså det, djuren får är mina lyckopiller. Brukar jag säga. De är mina lyckopiller. Alltså det här är det bästa som finns. När man öppnar här. Så kommer fluffy brukar komma. Så kommer katterna. Är katterna här? Nej, här är de. Okej, det fattas en. Hej Fluffy. Hej Fluffy. Och här. Det här är Morris. Hej Morris. Och det här, den gråa, är Charlie. Charlie. Hej Morris. Hej. Fluffy. Hej på dig. Vi träffas på 2 dagar. Så nu har vi 2 kaniner. Och de heter Kalle och Bamse. Ska vi se. Det här är Bamse, den här. Det här är Kalle. Hej Kalle. Och Bamse. Här är lammen tror jag. Eller? Jo, här. Nej! Har du fått lamm? Här ligger det. Har du fått lamm? Har du fått... Ja. Kolla på den här. Kolla här uppe på bordet också. Hej på er. Oj. Hej. Hej. Hej på dig. Hej. Vad fick jag höra i huvudet? Älsklingen. How cute are they? Cute. Mm. Nu ska vi plocka in det. Kolla, gå in nu. Så. Så där ja. Och Fluffy här som alltid. Eller hur? Vi hänger med. Nej, du måste luffa. Hej. Hör du? Du ska hit. Nej, inte hitåt. Hit. Kom tillbaks. Kom. Bä. Kom tillbaks. Kom. Nej. Åh nej. Här är du.
Ja, hörru du. Alltså de springer. Dags för mat, hörni! Det är dags för mat! Jag springer iväg nu! Gå här! Det är -3 ute. Inte undra på att det är kallt. Jag har fått en morot av mig. Nu ska ni få höra Asmer-video. Nej, jag undrar var så kommer kattluckan. Vi ska köpa lite av lasset där då, eller? Hörballarna där? Ja. Ja. Mm. Ja, så fint. Vi ska försöka lösa det där på något jävla mönster. Kan man plocka ihop alla lamm, tror du, i en folla och sen tro att tackorna saknar dem på något vis? Vadå, du menar att du ska samla ihop alla som alla lamm? Ja, vi måste ju nästan... Ja, jag skulle vilja vara... Jag ska hämta Bamse. Nej, men Fluffy! Vad fan gör du? Jag ska vifta, vifta innan. Tror du ska ta upp kongen, ja, eller? Jag tar och fixar den spännbanden där ute. Ja. Vill du på vatten där? Ja. Där blir fullt där. Det här är Bamse. Hej Bamse, vi ser Bamse. Oj! Vet du, Bamse, han är så tam. Alltså man kan låta han, man behöver inte hålla i den. Och sen... Åh, där kommer Sötnos! Hej Sötnos! Vår andra katt kommer. Men alltså han är så tam. Och han bara ligger ner såhär när man tar ut den på buren. Alltså Bamse! Nu ska vi se Sötnos. Sötnos! Hon är väldigt så här försiktig av sig. Hej Sötnos! Hej! Hej på dig! Hej Sötnos! Du kan hoppa in i buren. Hoppa in! Där har vi. Så, duktig! Vad vet du om jag ska hoppa in i buren? En Fluffy är här, som alltid, min bästa vän. Okej, nu är det ett tag sedan jag bloggar, jag vet. Det var sen när jag var i lagorna, men jag kom bara in, sen åt jag mat. Nu så har jag
Alltså, ja, vad jag har gjort. Jag tittar på YouTube och fixar lite med bloggen och fixar själva bilden. Alltså, jag hatar att typ, det är så dålig internet, eller wifi måste jag säga. Det är så dålig internet här, för vi har ingen fiber. Så det tar evigheter att ladda upp en vlogg eller en video. Det tar evigheter, alltså det kan ta en hel dag. När en video är liksom typ lite mer än 20 minuter lång video, så... Det är så jobbigt. Men jag har duschat håret. Jag hoppas i alla fall att ni har gillat den här vloggen. Och gillat de här tre vloggarna som jag har gjort. Och jag tycker verkligen att ni ska inte glömma bort att prenumerera på kanalen. Och ge en tumme upp. Så jag vet verkligen att ni gillar vloggar. Och skriv gärna veta ner i, så här, i kommentarerna. Vad ni tycker jag ska förbättra med mina vloggar. Eller hur jag ska på något annat sätt upp och filma. Eller om jag ska börja med att ta... Gör i mina vloggar typ ta dagens kommentar eller... Ja, alltså skriv någonting som jag kan förbättra mig. För det finns alltid någonting att förbättra. Och jag vill liksom veta, för jag vill ju bli bättre på att vlogga och allt det där. Men ni får inte glömma bort att ge en tumme upp och prenumerera på kanalen. Och trycka på den notisknappen. Men jag hoppas att vi hörs och syns i nästa video. Och glöm inte bort att ta hand om dig och var alltid dig själv, för att alltså, där kommer du längst med. Och du får ha en super bra dag, kväll, morgon, jag tänkte när du ser på den här videon. Men du får ha det så himla bra och glöm inte bort att alltid vara dig själv och jag älskar dig precis som du är. Men nu får ha det så himla bra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!